slagit i knät. Okej, ta ett formulär. Varsågod och sitt. Doktorn kommer snart. Honey, du måste halta när du går. Åh, förlåt. Nästa patient, tack. Ja, det är jag! Halta! Hur står det till med dig då? Hon har slagit i knät, doktorn. Åh, är det bara det? Ja, det är bara det. Okej, det här fixar vi på ett litet kick. Jag måste träffa doktorn! Ah, jag har krokodil på huvudet! Åh nej, du har haft en väldig otur. Oroa dig inte, det här fixar vi på ett litet kick. Eva, skjut upp mina bokningar. Ursäkta, raring. Varsågod och sitta en stund. Det tar nog inte särskilt lång tid. Det här kommer ta en evighet. Okej, då så. Jag ska bara försöka bänna upp den här munnen. Men en dag vaknade Barnikus och upptäckte att Klumpis var jättesjuk. Åh nej, Klumpis är sjuk! Flera dagar och nätter passerade, men Klumpis blev inte bättre. Det är orättvist. Barnikus vandrade runt och letade efter hjälp. Men ingen visste hur de skulle kunna bota Sockan. Nej, jag menar Klumpis. Butiksinnehavaren, snälla kan du hjälpa Klumpis? Tyvärr, jag vet bara hur man säljer morötter. Till sist frågade hon bagaren. Åh nej, Muffin, inte min dyra vas. Hej, Louie. Vill du ha pannkakor? Muffin, hon heter Barnikus. Varför? Varför besöker du inte den visa gamla varghunden, Barnikus? Varför besöker du inte den visa gamla varghunden, Bluey? Barnikus. Jag menar Barnikus. Just det, såklart! Tack, bagardamen! Var det där bra, pappa? Lycka till, Bluey! Hallå! Det är jag som är doktorn. Hejsan, doktorn. Jag heter... Stick! Och duktig pojke. Vad var det där? En spruta. Så berätta nu hur det är med dig. Varför gav du mig en spruta innan du frågade hur det är med mig? För jag är väldigt upptagen. Så, hur är det med dig? Alltså, jag har ont i magen. Har du en bebis där inne? Nej, det skulle jag inte tro. Syster, var snäll och gör en röntgen på den stora blå snubben. Jag tror att han har en bebis där inne. Ja, doktorn. Vänta lite, jag tror verkligen inte att jag har en... Stig! Hej då! Kära hjärtanes! Hon gillar verkligen att ge sprutor. Oroa dig inte, raring. Det är bara för att du ska må bättre. Nu är det dags för röntgen. Redo? 3, 2, 1. Röntgen! Din röntgen är klar på ett litet kick. Vad skönt. Jag vilar här lite. Jag är tillbaks! Stick! Aj! Bluey, jag menar doktorn. Kan det där vara den sista sprutan? Snälla? Näpp! Här är röntgenbilden, doktorn. Och tack så mycket, syster. Då river vi av det här plåstret. Va? Riv! Au! Jag är lite orolig. Allting kommer gå bra, Indy. Jag har en blå handduk. Här kommer den! Plopp! Hurra! Det är en pojke! Nej, det är en tjej. Jag menar, det är en tjej! Hallå. Hon ska få heta Polly. Bra! Okej, vem står på tur? Nej, Bluey. Eftersom Polly är en tidig bebis så måste hon stanna kvar länge på sjukhuset. För hon är jätteliten fortfarande. Okej. Vi kan ta hand om henne. Jag kan använda min blöta handduk. Tack. Men innan ni tar i henne måste ni tvätta händerna med tvål. Uppfattat. Det är här man tvättar händerna allihopa. Ja. Men vi måste lägga henne i en... Det är typ som ett akvarium med hål i sig. Aha! Funkar den här? Ja! Jag kan lägga ner Polly åt dig. App, app, app. Du måste tvätta händerna. Just det, det glömde jag. Sådär då, Polly. Ha! Hm, he, ha! Hm, he! Blö! Oh! Ha! Blö, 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 blö. Jag heter Bluey och jag luktar som en apas prutt. Jag heter Blue och jag luktar som en apas prutt. Jaha, tur att vi är överens om det i alla fall. Dags för min morgonpromenad! Dags för min morgonpromenad! Jag gillar att gå jättelångt. Och jag brukar gå så här. Precis som de gör i OS. Morsning, Wendy! Visste du att jag brukar smiska mig i baken så hårt jag bara kan? Au, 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 aj! Aj! Mm, aj! Au! Au! Aj! Mm, aj! Aj! Varför härmar du mig inte? Varför härmade du mig inte? Oh! Så
Sluta hämta mig! Ni måste åka runt trafikkonen! Jag sa att ni måste åka runt trafikkonen! Åh, min make, tack så mycket för att du tog med mig till ballettshowen. Du är värd, babe. Så underbart. Stort skönt, babe. Bluey, blomman slår ut. Muffin, gumman, du får ta av dig kragen nu. Tack för att du slog ut vackra solrosblomma. Vi älskar dig. Hej då, Bingo, hej då, Bluey. Hej då, Chili, ses ungar. Ses nästa torsdag. Snart fram hos Bluey och Bingo Muffin. Hurra! Du, pappa, titta på mig!